Sådär ja, det var sista testet, sista bränslet och det var den här gröna eldningsoljan. Eldningsoljan som man inte får lov att köra på, men vi gjorde det ändå. Allt i vetenskapens namn. Här har vi ju flyttat ut bränslepumpen, hela tankarmaturen ifrån bilen så att vi enkelt kan byta bränsle. Så här ser vi, det är det här gröna eldningsoljan. Och nu har vi testat alla bränslena som vi hade. Så vad säger ni? Ska vi gå och kolla på effektsiffrorna och se vad det blev på respektive bränsle? Häng med! Ja, här har vi effektdiagrammet. Här har vi effekten och här har vi vridmomentet. Detta är ju alltså en BMW 320 av 2019 års modell med 190 hästars motorn. Och som ni ser här så ligger den ganska exakt på 160 hästkrafter på naveln. Så, och sen har vi ett vridmoment som ligger på ganska exakt 360 newtonmeter. Så här ser den ut med Circle K B7. Circle K's vanliga B7. Deras vanliga diesel. Ska vi kolla hur det blir med Prims motsvarighet. Det ska ju inte vara någon direkt skillnad, tycker man i alla fall. Och nej, det är det ju inte heller. Här har vi den lila kurvan. Den ligger exakt i här. Det finns inte den minsta lilla skillnad. Det är ju taget vid två olika tillfällen så att nej, där är ingen skillnad överhuvudtaget. Så nu kommer vi till HVO. Det ska bli spännande att se. Och där har vi den gröna. Om möjligt så är det ju ännu. Den är ju exakt. Det skiljer inte ens 0,1 hästkrafter. Utan den har exakt samma effekt. Och precis samma vridmoment. Ingen skillnad alls. Chockerande skulle jag vilja säga. Jag är förvånad. Men om vi går över och tittar på B0. Alltså detta är blankdiesel. Denna dieseln köpte vi i Tingsryd. Runes. Och det är ju alltså en diesel utan tillsatser. Eller väldigt lite tillsatser i alla fall. Det är den ursprungliga dieseln. Det är dieselns moder. Och här ser vi ingen skillnad. Men här lite grann kan vi se här borta. Här har vi kanske 2-3 hästkrafter om vi verkligen stretchar oss. Och här borta, om vi säger från 3600 varv och ända upp till 4200 så har vi en skillnad på 1,5 hästkraft. Så det är liksom inte sådär chockerande. Men Runes i Tingsryd, det är tydligen det som ger mest hittills i alla fall. Då ska vi kolla på den gröna bränslet. Det är ju det som man inte får. Ja, vi får inte lov att köra med det. Och det vill vi ju inte heller. Det syns ju tydligt här. För det, i förhållande till B7-orna så är den exakt. Det är ingen skillnad överhuvudtaget här. Kurvorna följer varandra mer eller mindre exakt på tiondelen. Så att den gjorde ingen skillnad, utan det är Runes i Tingsryd som gäller tydligen. Ska vi kolla på en annan graf här. Har du ett steg 1, ska vi se. Här har vi steg 1, alltså BSRs steg 1 programvara. Och den är körd, båda de två körda med B7, alltså Circle K. Vi kör med det bränslet här. Det är macken precis över gatan. Och som ni ser så har vi ju en rejäl ökning. Och speciellt om man tittar här i detta området. Här har vi om vi säger från 1800 varv.
så har vi en rejäl ökning av vridmomentet. Så 60 newtonmeter, precis mitt i prick där man kör som mest då. Och likadant här ute så har vi en rejäl effektökning. Så att på naven, vi mäter på naven, så får vi ju alltså 190 hästkrafter. Så här ute så skiljer det ju en hel del. Så att detta gör ju susen i en omkörning. Här ligger du och cruisar och när man kommer upp här så får man det där extra som man behöver vid en omkörning. Gillar ni det här testet så skriv gärna det. Tycker ni att det var någonting som var förvånande? Skriv det också. För vi tyckte det var verkligt förvånande. Så vi tänkte så här att det här skulle vi bra gärna vilja prova och mäta med olika bränsle även på vårt steg 1. Då kanske skillnaden blir ännu större. Vad tror ni? Häng med i våra kanaler så får ni se hur det blir.